34 fiu tonelor fiam de trecut, tonelor fiam de tre trete hui. Fetter candeles in i tre ulica grupper restor har. Efter deras uppbyggnad, det kan vara mättad, enkel omättad och fler omättad fett. Mättat, inte mättad, mättat. För olivolja så har vi 15% som är mättat, 75% enkel omättat och 10% fler omättat. Visa i ett cirkeldiagram hur stor andel av respektive fett som finns i olivolja. Hur många gram mättat fett finns det i 200 gram olivolja? Så skulle vi... Jag vet inte om jag ska omvandla den här till... Ja, vi kan väl titta. Vi får se. Det är 100 i alla fall där. Så skulle jag infoga den här då. Om ni vill ha den här, vi har inte gjort innan. Här kan ni se andra här. Så det står här 15%, 10% och 75%. Det kan vi göra. Problemet bara är att om vi ska läsa den här bina då, hur många gram mättat fett? Pratar om mättat fett nu då. I 200 gram olja, så hur många gram, så kanske jag ska omvandla den här till 0,15 först. Och sen så här nu då, kan jag göra en lika med 200. Multiplicera med, där. Så blir det 30. Det beror på, om jag lägger här... Kanske 200 här någonstans här. Det beror på. Så jag kanske kan. Om jag omvandlar allting i decimaler då. 0,1. Där. 1. Så blir det lika med. Multiplicera med den då. Om jag kopierar den. Ctrl-C. Ctrl-D. Och det är inte det. Därför att den måste vara. A5 bara. A5 där. Och då har vi A5 då. Så. Om det är 4300 till exempel. Det är fördelningen då. 645 gram. För det här är gram hela tiden. Så. Gram och gram. 645 för mättat fett. Och så. Resten. Ja. Den kan ni göra. Men att infoga. Det är så enkelt. Rita. Infoga. I cirkeldiagram.